Nu har då Olve snusat ner sin jacka. Och så ska vi filma trailern faktiskt. Fucking jobbigt. Nej, kolla. Alltså det ska vara så att du bara kan göra vad fan du vill med den typ. Bara släng den i en katt. Ja, kan du smussa ner baksidan mest och inte insidan? Bara fucking skrapa den. Jag vet inte hur du kan göra det. Åh, har vi en sig? Jag vet inte. Du är fan inte frisk i huvudet i alla fall. Smutsig och fin. Du som är riktiga jacka också är smutsig. Den är ju jävligt fin här. Oh my fucking god. Är du varmt? Ni vill se här. Jag ser vad Olof har. Den barnsliga vattenflaskan. Men för helvete! It's behind the safe material. Banallåd. Jag vet inte om du tar på den nu då. Du ska ta på den nu. Nej. På ansiktet. Ja. Det ser ut som blöja. Hur fan vet du om man tar på en blöja? Så har det sett ut som blöja. Det ser bra ut om du hänger här.